då var det dags igen. Sitter i bilen på färjan ut till Norderön. Ska ta mig vidare bort mot Oviksfjällen, Bydalen. Jag tänkte jag skulle starta i Högläkardalen och springa. Försöka springa en tur där. Det har blåst väldigt mycket i natt. Så vi får se om det fortfarande blåser mycket. Det känns som att det kan vara ganska oroligt. Men det är bara att testa. Det är mycket, mycket mindre snö än förra helgen. Så vi får se hur det är. Jag tror kanske det finns möjlighet att man kan komma upp på någon fjälltopp. Så det känns bra. Thank you.
åker från Högläkardalen där jag sitter nu i bilen. Och upp i Prästläkardalen och så fram till en bro som går över och, ja, om det är Prästläkardalen eller vad den heter. Och sen obanat upp mot Falkenfjällen och Falkenfjällen. Väl där då vidare mot Dronsgården och sen upp på Dronen tillbaka samma väg. Ner i skidbacken ner till själva Bydalens liftsystem och så tillbaka hit till Högläkardalen. Jättefint. Det blev drygt 28 kilometer, nästan 1000 höjdmeter, vilket var bra. Få känna lite motbacke i benen. 2.49, okej tid, med tanke på att en del går i obanad terräng och så. Bitvis lite kallt och blåsigt, men ingen fara. En knalltur.